Välkomna till Rekstudion. Det är fredag morgon, den 16 augusti. Morgon säger jag, men jag har haft lite tekniska strul här, så vi börjar närma oss någon slags eftermiddag. Nej, men skämt åsido. Vi hoppas att det håller nu, från och med nu, och att vi kan köra detta avsnitt som är en typ av en specialare i specialen, för vi har fått kasta om i truppen igen. Oskar Block är ju fantastiskt duktig på det mesta, framförallt när det kommer till betting, men man ska nog inte be honom sätta ihop garderober. Det har vi konstaterat. Han lyckades få en garderob i huvudet faktiskt när han skulle sätta ihop en sådan. Så han fick hjärnskakning och är out. Väldigt jobbigt. Och shout out till Oskar Block. Krya på dig. Han är på bättringsvägen, ska sägas. Det är ingen fara så. Men det är drygt det där med hjärnskakning. Väldigt fysiskt, psykiskt påfrestande. Men vi har ju många andra duktiga i detta nätverk som vi byggt upp genom åren. Chris är ju med som vanligt. Välkommen hit, Chris. Tackar. Och ett nytt ansikte. Men ändå nygammalt, för han har varit med förr i våran podd som vi hade tidigt. Spelarpodden har Oskar Masen Helsing varit med i tidigare. Och även några streamare var du väl med i, Oskar? Jajamän, men tack så mycket. Nej, det stämmer. Det var väl, ja, vi konstaterade att det var 3,5 år sedan jag senast var med. Ja. Både i såna här lite uppsnack, men även under livesändningen som jag hade på den tiden. Så att, ja, så att nygammalt ansikte låter väl. Det är väl jag. Det låter vettigt, ja. Precis. Ja. Ja, men du är varmt välkommen hit. Masen har ju jag använt nu som smeknamn sedan good old days. Men det finns andra smeknamn som figurerar. Oggy till exempel. Vad är det som gäller? Vad är det som gäller egentligen? Ja, nej, men Masen är väl känd som på X då. Så att Masen funkar, kommer ju för urspel från Dalarna. Så det var väl mitt nick någon gång i Twitter-begynnelsen. Men jag heter Oskar, kallas för Oggy, lite privat. Så allting funkar, men vi kan köra Masen här då, i och med att vi inte ses in real life, så att säga. Mm, ja, men precis. Vi kör på Masen. Det blir lätt för mig också att förhålla sig till detta. ni har ju en historia ihop sedan tidigare, väl. Berätta lite om det. Mm. Någon gammal podd, va, som ni har kört ihop, eller hur ligger det till? Ja, men jag kan köra. Ja, men exakt. Vi var ju med, eller jag fick ju äran att vara med lite. Det var väl Aftonbladet som körde en spelpodd. Det var väl så egentligen jag började lite det här med tugget. Och det var ju tack vare, eller genom Chris. Vi pratade ganska mycket privat och ja, vi sågs också en hel del privat. Och hade ett bra tugg. Så då fick jag chansen att vara med där. Så. Och sen har vi har väl surrat i bra många år. Sidan av de här offentliga rummen. Så således känner vi henne och även hängt en del privat. Nu är det några år sedan, så vi får väl ta en reunion inom kort, tycker jag. Det var trevliga tider. Nu har vi barn bara två. Det var ju på tiden när vi inte hade barn. allt var mycket enklare innan barn. Sen kommer det mycket roligt också med barn också, förstås. Jag är ju samma sits där. Jag har ju bara ett barn än så länge dock. Men det låter väl bra. Du bor ju i Västerås nu, mera Masen, så vi får väl styra upp någonting eftersom jag och Chris bor där i Stockholm. Så då. Ja, men det är inte långt. Nej, det går ju snabbt där längs motorvägen. Bra! In och följ Dagens Bästa Spels YouTube-kanal. Det är ju liksom det enda som vi hoppas från er, om ni inte redan följer den. Allt detta kommer ju att levereras helt gratis till er som ni kan ta del av. Så ni får jättegärna gå in där och följa. Simon som klipper lägger in en länk här. Då kan ni snabbt klicka in där och prenumerera på detta. Vi är väl nästan 700 stycken nu som gör detta. Når vi detta 1000 så ska vi ha en fet tävling. Får vi se när det sker. Men vi närmar oss i alla fall. Bettings brukar vi ju då gå igenom vid den här tidpunkten. Och vi ska se här om jag får till det. Jag hade visst loggats ut, men där kom jag in igen. Ja, vi är uppe i 610 spel nu. En plus ROI på 1,65. Då förstår ni som hänger med som allra noggrannast att vi har tappat lite grann. Det stämmer ju. Block hade ju mest
detta dels säsongsspel då som han släppte i förra avsnittet inför The Championship. Men han hade även ett matchspel där i Stoke Coventry. En bra position på Coventry plus 0,25 sett till CLV. Men det blev tyvärr fel på resultatet. Stoke vann den matchen med 1-0. Sedan har jag harvat på med två kortisar i veckan på Europabollen. Tyvärr två missar då. Måste faktiskt säga att det var lite trist i onsdags då jag skulle ta ett hörnspel som satt, men synken med han då som klipper de grejerna var inte den bästa. Så det oddset försvann när jag då skulle publicera det här spelet. Då känns det lite taskigt att kasta ut den när det hade droppat 30 punkter. Det satt förstås. Så jag fick kasta fram ett nytt då, och det var sämre. Lille över 3,5 hörner där mot Fenerbahce. Jag tyckte Fenerbahce var alldeles för stora favoriter på de flesta marknaderna i den matchen. Men det gick sig inte. Lille nådde väl bara två hörner i den matchen, tror jag. Sedan hade jag Servette mot Braga igår plus 0,25. Som väntat en helt jämn match ute på planen. Men det kanske var Bragas rutin som avgjorde där. De vann i alla fall matchen med 2-1. Torsk då även där. Nog om detta. Då ska vi se. Vi har ju en helg här då det blir Premier League för hela slanten. Chris ska till och med ta ett steg bort från allsvenskan. Så pass mycket fokus blir på Premier League. Då förstår ni ju. Men förutom Premier League så måste vi även nämna att nu är ju högsäsongen här. Så är det ju bara. Liga startar helgen. Serie A startar helgen. La Liga tjuvstartade ju igår då med 2-1-1 matcher. Och där vi bland annat fick se en 19-årig holländare, Missy Hoy, presentera sig i Girona. Målskytt där. Kan bli spännande spelare att följa denna säsong. Får vi hålla ett litet öga på detta. Ja, Chris, du skippar ju allsvenskan helt. Men vi måste ju nästan nämna att vi har ett 0-8 derby på söndag. Djurgården-AIK. Vad säger du där? Kan Gnaget störa ett Europamatchande i Djurgården? Eller vad tror du? Det tror jag absolut. Djurgården har... Ja, igår vann man ganska bekvämt mot finnarna här. Men har ju hackat lite spelmässigt, tycker jag, under ett tag nu. Faktiskt har tappat lite mark. Det kändes ju som man nästan skulle gå om Malmö där när de började hacka. Men Djurgården är likadant, och som du säger, Europa. Tankarna ligger väl kanske lite där på avancemang i playoffet här. Så att, och traditionens makt är alltid stark också gällande derbyn, ska jag säga. Så AIK har ju ett kraftigt övertag de senaste åren mot där Djurgården. Så att, det tror jag inte är omöjligt. Jag hade nog tittat åt den sidan om jag... Spela. Just det. Masen, följer du Västerås, du som bor där? Har du varit och kollat på några matcher eller? Jag har inte kommit iväg. Jag har ju haft det som, jag skulle ha sett varenda match egentligen, men tiden har inte räckt till. Men det går ju sådär för dem. I början så spelade de ju väldigt bra, men på slutet så har de jävligt tappat. Och då fick de inte med sig poängen. Nu har man ju dessutom tappat spelet, och tyvärr så verkar det ju bli superettan nästa år. Ja, även om man såklart hoppas att de kommer hålla sig kvar. Ja, nej, men det gör jag med. Det tror jag faktiskt Chris också gör. Det är ju ett lag som man gärna har där uppe. Men det är synd att de inte fick den här utdelningen i början. De skulle ju, kunde ju haft betydligt många fler poäng där tidigt. Nu är det ju som du säger, nu har de ju fått sig en mental törn och har det jobbigt på riktigt. Så att, ja, det är surt. Ja, vi får hoppas att Västerås rycker upp sig där, helt klart. Huvudämnet då för dagen är ju Premier League i detta avsnitt. Och vi gör så här då att det blir ju ingen, uppenbarligen blir det ingen genomgång alla block då. Men vi delar upp de här 10 premiärmatcherna då. Det är ju 20 lag i Premier League såklart. Och ni får 5 var. Och då kan ni ju välja att spela dels på matchen i sig då nu i helgen. Men även göra någon slags... ranking då av de här involverade lagen i era matcher. Och så kanske vi kan hitta något säsongsspel. Så får väl jag försöka knappa mig fram här så gott det går. Och försöka hitta rätt i de spelen ni tar. Lite så tänkte jag. Däremot blir det ju svårt att sätta någon exakt ranking. Eftersom ni ju garanterat kommer att tycka lite olika. Så ni får ta det. Ni som lyssnar och ser på detta får ta det lite som det är då. Men Premier League då. En liten introduktion innan vi drar igång. Förra säsongen bjöds vi ju på en riktig målsäsong. Vi hade ett snitt på 3,28 mål per match. Jag gick tillbaka och tittade i alla fall alla säsonger under 2000-talet.
ingen säsong har varit ens i närheten av den noteringen. Jag tror runt 2,80 och 2,90 har varit som högst tidigare. Det är ju en markant ökning. Dessutom var 65% av matcherna så kallade övermatcher då, över 2,5 mål. Också en jätteökning. Ja, följdaktligen då, eftersom vi hade ett betydligt högre målsnitt. Anledningen till detta, är det så enkelt att det var tre riktiga svaga bottenlag som var bidragande orsak till detta? Eller kan ni peka på någonting annat? Nej, det är väl en av de tydliga faktorerna skulle jag tro. Vi pratade lite om det här innan, att det var tre så pass svaga lag i botten. Jag menar, vi hade lag som fick poängavdrag och så vidare, men ändå inte var inblandade där. Så det var, brukar ju ofta vara något lag som verkligen faller av, men här var det väl tre lag som var riktigt klena. Så att det var, släppte in mycket mål allihopa. Så att det är väl en av huvudfaktorerna. Sen kan det ju vara givetvis lite slump och så vidare att det sticker iväg. Men över så många omgångar så måste det finnas en tydlig anledning. Precis. Masal, har du reflekterat någonting på det, eller kom det som en liten överraskning här nu? Nej, men jag noterade också trots att, och det är det som är ganska intressant, att det var så mycket mål. Sen var det väl väldigt mycket i fjol, dels var det väl också lite längre matcher, det var ju väldigt mycket övertidsminuter, så att vi fick väl några procent där. Sen kanske inte det förklarar hela sanningen, men det är tillsammans med att vi faktiskt hade ganska dålig kvalitet på. Jag har svårt att minnas tillbaka att vi har haft tre så pass dåliga lag. Så att de två tillsammans. Sen vet jag inte om var också i sin tur. Det var, om jag minns rätt nu har jag ingen statistik på det, så var det ganska mycket straffar under fjolåret som också kan ha hjälpt till där. Alltså. Mm. Vi har förmodligen förklaringen där. Det känns ju definitivt så. 46% hemmasegrar, 22% kryss, 32% bortasegrar. Inga märkvärdiga siffror på så sätt. Det är ungefär där det brukar ligga. Man kan ju tycka att 22% på kryss låter väldigt lågt, men det är faktiskt rätt normalt. Det har pendlat mellan 19 och 25 här senaste åren, så det är inga konstigheter med det. Ändå ganska intressant att det är så pass få oavgjorda matcher då. Det skiljer en hel del på topplagen och bottenlagen, såklart. Så, då kan vi dra igång. Och första matchen då upp för rakning är ju redan senare ikväll. Vi har ju faktiskt Premier Leagues premiärmatch ikväll. Och det är ju Manchester United mot Fulham. Vad säger vi här? Det är Chris som har denna match. Ja, det är väl jag som har matchen, men jag tror spelet kommer på andra sidan här. Men jag säger väl som kanske många andra, lite förvånande att Ten Hag fick vidare förtroende i det här Manchester United-laget. Kändes som att man har, trots diverse satser, jag tyckte att det var rätt när man anställde Ten Hag. Trodde ju på energin in där och så vidare, men jag vet inte. Filosofin, speluppbyggnaden saknas till stora delar, mycket tycker jag, i det här laget, trots att han har fått ganska mycket tid nu. Spelade ju en Community Shield här, visst, man tog över ju mer matchen gick här, men man mötte ju inte riktigt B-betonat City, och City juniorerna rullar ut United så pass mycket under första halvlek är anmärkningsvärt med tanke på vad de ställde på plan. Jag tror inte att United kommer vara med och slåss om någon titel i alla fall, så långt kan vi ju sträcka oss. Sen kan man absolut vara med och slåss om möjligen topp 4 om det här sitter. Man har ju ändå värvat rätt friskt här under fönstret, framförallt på försvarssidan där man har sett tidigare bekymmer. Man har ju dubbla Bayern München-värvningar här med De Ligt och Matsurai, eller hur man uttalar det. Har man ju släppt lite försvarsspelare också här, så att borde ju bli en förbättring defensivt, men jag vet inte, svårt att se strukturerna här, och i en premiär mot ett Fulham som ändå kanske inte har med något toppskikt att göra, så tror jag ändå att det kommer vara jämnare än vad oddsen säger i matchen. Men jag kommer själv hålla mig från spel här. Men jag vet att Masen har ett spel i matchen. Ja, men exakt. Jag håller egentligen med allt du säger. Jag tror inte heller på United. Men Fulham har ju värvat ganska, inte så jättemycket, men det är ju Cessin John som de har plockat hem då, från på free transfer, som jag
älskade när han kom fram då, men fick ju aldrig genombrottet i Spurs. Men sen är det ju också att de har plockat Emile Smith-Rowe från Arsenal, och det är ju en spelare som Arsenal själva trodde extremt mycket på, men han fick ju aldrig det genombrottet där. Men när han väl spelar så tycker jag nästan alltid att han har gjort det relativt bra, och i Fulham så tror jag att han kommer få en ganska offensiv roll. Och han är ju väldigt, väldigt skottglad. Tar gärna skott utifrån. Och han har ju nu spelat 1,5 match och har gjort mål i båda matcherna. Både när han kom in i första träningsmatchen och även då gjorde mål här när han spelade från start i senaste. Så jag har tror att det kommer att hålla i sig. Han kommer väl dessutom vara väldigt taggad. Så jag har spelat att han ska skjuta ett över 0,5 skott på mål. Och det får man lite drygt 2 gånger pengarna. 2,12 stod det innan jag tog spelet. Så det tycker jag är några punkter för högt. Hoppas att kunna kassera in det där redan i första halvlek. Mm. 2,10 har vi nuvarande, men jag antar att det är ändå godkänt för att ta. Bra, exakt, skott på mål är precis på Smith Rowe. Intressant. Tror man inte där på United, alltså just att de tar FA Cup-titeln där, det är väl det som räddar Ten Hag kort och gott. Alltså att de känner någonstans att vi kanske inte kan kicka honom trots allt när vi får en. Mm. Ja, men de fick den finare valören av kupperna. Hade det varit ligacupen så kanske de hade kickat honom, men just FA-cupen väger väl så pass tungt. Ja, det kanske var det värsta som kunde ske. Ja, exakt. Jag tror ju att det är just tränars. Det är ju svårt att hitta vem ska ta över. Det var väl det fanns väl ingen naturlig ersättare, och liksom nu kom in på det, men Klopp har ju bytt, och det var ju många som helt plötsligt sökte nya tränare, så det, ja, Chelsea sökte nytt och så vidare, så att det var nog svårt att hitta något som kanske var bättre, och då tror jag också att FA-cupsegern gjorde att han fick chansen en säsong till. Ja, men precis. 8:e placerade United förra säsongen och 13:e placerade Fulham, ska väl sägas också. Är det ungefär Fulham, man kan förvänta sig någonting liknande igen där i det spannet, tror ni? Men United kanske lite högre upp, eller var någonting sånt? Ja, kanske. Jag har tror ju kanske att vissa lag som var där uppe, något lag kanske kan tappa lite mark här möjligen, så att ja, möjligen, men det är ett tight spann där skulle jag säga, mellan liksom plats 5 och plats 9 kommer nog vara ganska tufft liksom. Just det. Bra, vi nöjer oss så. Första matchen är inlindad och vi kliver över då till lördagens utbud. Här är det betydligt fler matcher då som brukligt. Vi har en tidig som så kallad lunchmatch då, Ipswich-Liverpool. Nu står det 14:30 här på skärmen. Det är för att jag är en timme framåt i tiden, så att säga. Det är ju 13:30 som denna börjar. Jag klickar mig in på den matchen. Vi har ju väldigt klar favorit på Liverpool, såklart. 8:56-25-1:33. Nykomlingen Ipswich alltså, som sprang igenom The Championship som nykomling där. Det är ju anmärkningsvärt, men ändå inte oväntat. De var ju faktiskt högt rankade i The Championship förra säsongen också. Mot då Liverpool, som blev trea förra säsongen. Några poäng efter toppduon där. Vad säger vi här då? Chris, det är ju du som har huvudlid på denna också. Den också. Jajamensan. Tractor Boys gick ju fint i fjol, framförallt på hemmaplan. Man var ju riktigt fredig där. Spelade sitt spel och körde tydlig linje. Och häftigt såklart, som du säger, gå som nykomling, var rätt upp. Det har vi ju sett några gånger förut i diverse olika ligor. Och det brukar ofta bli kännbart. Det finns väl några undantag, men det brukar ofta svårt att hänga med liksom. Man har spelare som går liksom över nästan sin förmåga och sen så ska man upp på ytterligare en division och då kan det bli ett litet bakslag. Vi får väl se om det blir så. Jag tror ju så. Jag tror att Ipswich kommer bli en av slagpåsarna här i den här ligan. Har inte värvat speciellt mycket hett, tycker jag, under fönstret. Jag gick igenom en guide där jag gick igenom alla fönster här, och då tyckte jag inte att Ipswich, ja, med tanke på hur mycket pengar de har fått in, så behövde man nog förstärka upp ännu mer om man ska klara av det här. Men det tycker jag inte riktigt man har gjort. Liverpool dock är ju, det finns ju kanske lite orosmån. Klopp lämnar efter, vad var det, 8 år i klubben, eller vad var han? 7-8 år i klubben till slut. Och Arne Slott har ju tagit över här. Men jag tycker Liverpool har sett riktigt bra ut under försäsongen här. Har sett några matcher och det ser lovande ut, tycker jag. Jag tror att man kanske inte kommer ta en titel, men man kommer garanterat vara där topp 3, vågar nästan utlova. Flera spelare kanske får nytt liv här, och en av dem som jag kommer reka i den här matchen är ju Luis Diaz, som colombianen som han kom in lite sent här efter att ha spelat
Sydafrika, sydamerikanska mästerskapet här i Colombia, gjort lite mål där, kom in här direkt och gjorde två i genrepet här för Liverpool, och jag tror att den matchen säger ganska mycket om hur Liverpool kommer ställa upp i början av den här säsongen i alla fall. Diaz kommer ha en startplats förmodligen före Darwin Nunes till exempel, så att ja, det är i alla fall vad jag tror och vad jag läser där ute, så att, och då att han ska finnas med målprotokollet här i den här matchen ser jag som hyfsat rimligt med tanke på att jag tror att Liverpool gör några mål. 2,80 gånger pengarna på det kontra typ 2,20 på och under 2 gånger pengarna på Salah och Jota då, som är de andra två där framme. Sticker ut lite med tanke på att Diaz kanske faktiskt är den rollen som kommer göra lite mål framme. Så att, medan Salah kanske blir lite mer släpande och kanske spelar fram mer. Så att vi får väl se. Men jag tycker att den känns hög med tanke på hur lågt pressat Liverpool är i matchen. Mm. 2,80 på Diaz där, ja. Masen, har du några snabbare reflektioner här? Vi ska försöka hålla ett ganska högt tempo här. Men håller du med om att Ipswich blir någon slags slag på oss, eller? Ja, men exakt. Det kommer väl också att prata om sen. Men jag har ju mina sympatier i Southampton. Så jag följde Ipswich ganska nära i fjol. Och de sprang ju alldeles för bra. Så det gjorde ju att vi fick köra playoff då, mot Leeds. Man trodde ju att de skulle falla tillbaka, men de höll ju oerhört stabilt. Men sen, precis som Chris säger, så nu är det en annan division, alltså, nu är det en annan nivå här, och de har ju många spelare som var med redan på League One-tiden som fortfarande är kvar, och man har inte värvat, så jag tror absolut inte, jag tror att de kommer få ett väldigt, väldigt tufft år. Sen har de gjort oerhört bra så långt. Så. Men jag skulle inte bli förvånad om vi ser dem i Championship nästa år. Just det. Bra så. Och till nästa match som då är Arsenal mot Wolves. Det är ju omgångens största favorit, Arsenal. 1,18 på raka ettan där. 8 gånger på krysset, 18 gånger på tvåan. Arsenal som har blivit två säsonger i rad med 84 respektive 89 poäng. Snacka om surt att man inte har lyckats få en titel med de poängskördarna. Och så då Wolves då, 14:e placerade förra säsongen. Vad säger vi här, Måsen? Är det dags nu för Arsenal, eller? Ja, men exakt. Är det något år så är det väl det här året som man ska vara uppe och hugga. Man har ju, alltså Arteta har ju gjort allt rätt egentligen. Och om man liksom börjar med, nu har man ju löst Raya på temporärt och för Brentford. Man har ju värvat in, det är en av de stora värvningarna för året att man har löst honom. Backlinjen är väl förmodligen ligans bästa backlinje. Så oerhört stabilt, både mittbackar men även ytterbackar. Man har egentligen inte... Ja, sen är det, vad heter han, Calafiori som man har vävat in. Det ryktas väl om att det kanske kommer in några till. Men det är ju stort sett samma lag som ska göra det här som gjorde det i fjol. Och med tanke på att det är ett relativt ungt lag som utvecklas och där tycker jag kanske att deras konkurrenter inte riktigt... vi ser Liverpool som inte har övat, City har... Ja, vi vet då, eller så har man ju stor chans att komma, alla har knipat titeln i år. Och om vi då tar den här matchen i sig då, så möter man ju då ett Wolves som, ja, de var ju väldigt hypade för några år sedan, men nu känns det som att det här projektet Mendes höll på med någonstans börjar att ebba ut då. Till år så har man ju släppt då Neto till Chelsea och Kilman, och man har fyllt på med ett gäng portugiser som jag ärligt ska säga att jag inte har jätte koll på då. I fjol så, som sagt, var de gnetade på där, men då fanns ett gäng slag på sig som gjorde att de aldrig riktigt varit indragna i bottenstriden. Jag vet att Chris kommer att komma in, men jag håller med. Alltså, Wolves kommer nog förmodligen vara där nere och är ett av de här lagen man kan försöka slå som för att undvika nedflyttning. Och jag tror att Arsenal kommer rivstarta. Jag har tagit spel här och jag har tagit minus 2 då. Asian på Arsenal står i ungefär 1,90, som jag tycker är kanske några punkter för. Det är inget superodds, men jag tycker att Arsenal de ser jäkligt, jäkligt vassa ut, och där Wolves ser betydligt
mindre vassa ut. Så att säga. Mm. 1,83, kanske att den har droppat då? Jag tog den igår då, på 1,95 tror jag. Så det var lite synd att jag inte hann ut igår då. Just det. Då kanske jag skulle hoppa spel. För som sagt, för jag tyckte redan på 1,95 att det var på gränsen. Det var extra lagt. Okej. Ja, men ska vi steka den då? Vi nöjer oss bara med surret. Ja, då kan vi hoppa den. Okay. Får man upp den lite grann så tycker jag att då kan man nypa den igen. Men precis. Det är något i tre, tycker jag, det är ganska rimligt också. Just det. Ja, men det låter bra. Men Wolves, ja, det surrades ju en del om deras, det här, att de var så starka mot topplagen för några år sedan. Men mot Arsenal är det väl 6 raka, om jag kollade rätt. 6 raka torskar. Sen har de väl lite minus här i första matchen. Kunja går väl skadad och Semedo avstängd. Jag vet inte hur mycket det påverkar, men vi hör dig. Chris, har du något att tillägga här eller? Nej, alltså jag tror Wolves kommer vara inblandade i ett nedflyttningsrace i det här fallet. Reker den lite tidigare också, så hade den droppat också lite grann nu, men jag tycker att Wolves, det är nedmontering som sker där, är ganska tydlig i känslan i alla fall. Vi får väl se, men jag tycker att underliggande allting sa jag också, att man fick ingen effekt på tränarbytet och så vidare där, utan snarare tvärtom. Så att, nej. Jag tror Wolves får tufft. Tillsammans med ett par nykomlingar så tror jag att man kommer hamna där nere kring strecket att åka ur. Och Arsenal kommer ju förmodligen ha goda chanser till att vinna titeln. Så att, det borde vara klassskillnad här på Emirates. Bra det. Och vidare till, vi ska se, vilken ordning hade jag sagt? Jag har lite annorlunda ordning här jämfört med nya Expect-serien. Där står ju Everton Brighton på tur. Men jag hade skrivit in Newcastle Southampton här. Hoppas inte det ställer till det med ordningen för er då. Men det känns ju som att, Masen, du är rätt given här att surra om ditt Southampton. Ja, det var den första matchen jag knep när jag Nej, men som sagt, jag håller ju på Southampton, så att jag kommer ju inte ta någon spel här. Men jag kan ju prata lite kring det, i och med att det kanske var många som inte följde Southampton i fjol. Vi åkte ju för 2 säsonger sedan, men studsade upp i fjol. Och vi anställde en ny coach, Martin, som kom från Swansea, som har gjorde det väldigt bra. I Championship så hade vi ju, där tilläts vi ju att ha mycket boll, väldigt offensiv höjd i fotboll. Vi har ju ett väldigt ungt lag som de gjorde det väldigt, väldigt bra. För vi tappade ju trots allt ganska mycket, där Ward-Prowse kanske var det stora. Men ja, det var ju andra med Isalisu och Bella Kotschap, eller för Bella Kotschap är kvar, men var ju utlånad. Och Livermento och till. Nu kommer vi upp då. Vi var till playoff via Vito Leeds. Och vi har väl egentligen inte heller värvat så jättemycket. De stora pengarna har ju lagts på egentligen säkra 2 av de mest tongivande spelen förra säsongen då. I Harvard Bellis som vi värvade från City och Flynn Downs från West Ham. Och de var ju oerhört viktiga för oss under fjolåret. Sen är det ju där, det är ett nytt lag, det är ett nykomlingar, det är ett ungt lag. Och försvarslinjen såg även i Championship väldigt, väldigt skakig ut. Det var många matcher vi släppte in 3-4 mål mot. Och det har man ju inte riktigt förstärkt i den utsträckning man kanske hade önskat. Samtidigt, och laget är 1 år äldre, förhoppningsvis så tar de en bra utveckling där. Newcastle, det vi bör ju ta en chans i den här matchen. Man kanske inte har varit lika mycket i Newcastle som vi har vant oss med de senaste åren. Men man har ju fått behålla, framförallt har man ju fått behålla både Isak och Bruno Gimaes, som det ryktades extremt mycket om i början av transferfönstret. Och att man har fått behålla de två, kanske adderat lite spets här då, så tror jag att Newcastle kan ha en ganska bra säsong framför sig. Man hade ju extremt mycket problem med skador under fjolåret, och jag tror att Newcastle kanske till och med kan vara med och utmana om en Champions League-plats. Kanske krävs då att något av de andra topplagen fallerar. Men det är ju svårast tänkbara nästan för Southampton i premiärmatchen. Mm.
Ja, Newcastle var ett sånt här lag förra säsongen. Inledningsvis i alla fall hade de ju såna enorma toppar. Jag minns några matcher man såg, framförallt på hemmaplan. Det var ju så här, okej, vad är det här? Det här kan ju liksom, det är ett av de kanske bästa lagen i hela serien i vissa matcher. Men sen var det ju lite för ojämnt också, som du sa då, skadorna kanske blev för tuffa att hantera. Så var det ju inte lika höga toppar då den andra delen av säsongen. Men jag gillar det där du säger. Det finns en väldigt hög potential där som de visade förra säsongen, som de kan bygga vidare på och så vidare. Chris, vad har du för tankar här? Jag är inne på exakt det vi säger här. Jag såg det jag såg av Southampton i fjol. Har inte kollat så jättemycket på försäsongen, det ska sägas. Men det jag såg av Southampton i fjol var att man rullade rätt mycket, men defensivt så såg det svajigt ut en hel del. Nu kommer man till Newcastle här, ett av seriens bästa, alltså hemmalag. Ser man skillnaden på Newcastle hemma borta förra säsongen, är det gigantisk skillnad. Alltså. Mm. Man hade en brutal positiv XG hemma, medan man hade negativ XG på bortaplan. Så hemma borta spelet är jätteskillnad för det här laget, uppenbarligen. Och nu kommer man med en frisk grupp här. Isak har blivit ytterligare ett år äldre. Kommer nog spruta in mål den här säsongen igen. Har blivit den här, alltså förra säsongen när han gick in så kändes det inte som att han var kanske given etta. Han var etta, men ni fattar ju, det fanns ju Callum Wilson där som ändå var konkurrerad. Det känns som att den matchen är avslutad. Isak är tydlig att där man fick behålla honom, som Asen sa, gör att jag tror att det kan bli en hel del mål här. Satt och kollade på minushandicap, men ser jag på nya expect här, så tycker jag att mållinan på Newcastle står sig bättre mot övriga. 2,5 mål på Newcastle, alltså rent hemmalaget då, alltså att de ska göra minst 3 till 1,95 tycker jag ändå är spelbart. Premiärnerver och så vidare emot då, men jag tror att det kan bli åka, och framförallt om de får en hyfsat tidig utdelning här, så kan det bli svettigt. Jag förstår att Masen håller sig på den här sidan, men jag vet inte, jag tycker att den känns svettig ändå. Masen jobbar ju 3-3 då, eller 3-4. Ja, det så länge vi gör 4 så får de göra 3. Exakt. Ja, jag håller ju med. Alltså, jag är inte krasst nu, som sagt, var det sympatier för ena laget. Men vårt försvar är ju ett stort frågetecken hur vi ska hantera Premier League. Och som sagt, det blir ett riktigt test första matchen mot Newcastle, som är väldigt offensivt för idé. Men så att, jag säger inte emot, även om jag själv inte har tagit spelet. Mm. Låter bra det, och vi trampar vidare här. Vi håller ju som sagt var ett raskt tempo är tanken. Everton Brighton, som sagt, den som då vi hoppar över kan man säga, den kommer nu. Och då är det ju Chris som har någonting att förtälja. Ja, men alltså, vi har ju ett Everton som fick lite minuspoäng diverse förra året, men ändå lyckades hålla sig kvar. Jag tyckte Everton till en början av säsongen spelade ganska bra fotboll. Man fick inte ut... underliggande pekade på att man spelade rätt bra. Och då, att man hotade ju många lag även i toppen där, framförallt på hemmaplan. Men desto längre säsongen gick tycker jag ändå att man tappade även spelet där, och då kommer ju verkligheten i min värld tillbaka för Sean Dyche, som inte är en favorittränare för mig från tidigare. Liksom. Jag trodde inte att han hade is, jag trodde det var fel att ha kvar honom, men uppenbarligen spelade man helt hyfsat i sin helhet under säsongen förra året, och då får han väl vara kvar då. Truppmässigt inte förstärkt skulle jag säga, utan snarare nästan försämrat i min värld. Man har ju sålt av ett par viktiga lirare. Godfrey har lämnat mittbacken där. Onana har också lämnat på mittfältet. Så att centrallinjen defensivt kan bli knepig här. Nu i starten här möter man ju då ett Brighton som även de har ny tränare här. De Zerbi har lämnat. Och man har en ganska oerfaren tränare nu på bänken. Men det behöver ju inte vara fel. Det är ett ungt lag, ett lovande lag, fortsatt Brighton. Och under försäsongen har man sett... Sätter rätt skarpa ut tycker jag här. Jag tror i alla fall att Everton kommer få svårt här med diverse skador i premiären och sålt bort lite i centrallinjen. Så tror jag att Brighton kommer ha en god chans till seger här. Raka bortalinan har ju spelats ner här, ser jag nu. Men mållinan ligger ändå ganska bra kvar här. Så vi kliver även på mållinan i den här matchen faktiskt, och klipper Brighton över 1,5 mål till 2,20. Jag tycker att den känns ganska bra sett till att
Ja, alltså jag var inne och knappade plus nollan där innan, men den har sjunkit betydligt mycket mer i odds nu under sista dagen här. Den gick från underdog till favorit här på expect. Så att, nej, mållinan isolerar vi där. Jag tror att Brightons offensiva linje här med lite nytillskott från Newcastle här som gjort det bra under försäsongen. Och nu fick jag hjärnsläpp här. Vad heter killen? Lämna från Newcastle till Brighton. Har gjort ett par mål här under försäsongen och bör kunna starta här igen. Tillsammans med Thomas som är tillbaka från skador. Ja, vi får se. Jag tror Brighton vill räkna med på över halvan igen här i trots ny tränare. Du tänker på Minte eller? Ja. Jag gjorde ju faktiskt en notering om honom. Det är precis som du säger. Han har ju sett extremt vass ut på försäsongen. Han har väl gjort mål i 3-4 matcher. Jag har inte själv tagit spelet, men att han som målgör till 4 gånger tycker jag också ser ganska intressant ut. Han har ju en väldigt offensiv roll och verkar vara väldigt glad att komma till avslut. Jag har sett för lite för att nypa spelet själv, men den kan man ju spana in. Mm. Ja, men bra inflikning. Ja, men exakt. Brighton förra säsongen slutade ju 6:a för 2 år sedan och bara 11:a förra. Det får man ändå säga var rätt oväntat. Vad tror ni där då? Har ni någon summerad bild tillsammans? Håller ni med om att man tror på att Brighton kanske studsar upp på den övre halvan igen, eller? Jag tror man är på övre halvan, men man kanske inte blir 6:a, men man kommer kanske upp ett par placeringar ändå. Man hade ju grovt mycket skador under förra säsongen också, precis som några andra lag, och det tog ut sin rätt efter ett tag. Brightons insatser blev lite sämre. Och sen alltså, truppmässigt, Brighton har ju inte... Alltså, det finns ju inte lika mycket resurser som flera andra topplag, så ska det sägas. Så, det är en sak i fjol som jag tyckte, man fick inte ut max av truppen heller. Man hade spelare som Mitoma som var extremt tongivande för 2 säsonger sedan som fall tillbaka. Och kan man få upp de här... Solly March exempelvis, kan man få upp dem på de nivåerna som de var för 2 säsonger sedan, så tror jag också att man kan få lyfta tuppen som man hade även i fjol. Så jag håller ju med där, Chris, att jag tror att man kommer ha en bättre slutplacering i år än vad man hade under fjolåret, även om jag inte heller tror att man kommer kunna kanske nå upp till den 6:e platsen man hade för 2 säsonger sedan. Just det, och Everton då, snabbt, bättre eller sämre än 15:e placeringen förra säsongen? Samma lika. Just det. Bra. Från detta till Nottingham. Bournemouth hade jag skrivit upp i mina noteringar. Vi ska se om det är samma här inne. Ja, men det ligger ju likadant här på nya expect. Så det låter bra. Vi tar den då, Masen. Ja, men det här är alltså Nottingham är också en extremt stökig säsong. Man har ju varit 2 nya lag 2 säsonger i rad här egentligen, och på något sätt så ska man försöka få ihop det här då. Fick poäng och dag under fjolåret men som sagt, man klarade sig också då, mycket tack vare att de här vi hade de här 3 bottenlagen som vi hade då. I år så kanske man har lite lugnat sig. Dels så har man väl de här reglerna att man kan inte värva hur mycket som helst. Sen också så börjar man väl kanske kunna urskönja någon form av att man hittar en typ. Man har ju trots att, nu säger jag att man inte har det, man har ju värvat Elliot Anderson från Newcastle, kostade väl 30-40 miljoner pund någonstans där. Så det är ju ganska stora investeringar liksom ändå. Men det är lite mer kontinuitet i laget, så att säga. I Bournemouth har ju mycket handlat om att man har ju tappat deras liksom stora målskytt i fjolåret, Solanke, som då har gått till Tottenham. Och frågan är ju i Bournemouth hur de kan fylla den luckan. Nu har det ju ryktats lite, det var någon befikanfall, nu tappar jag namnet. Men det har ryktats lite om Enkettia från Arsenal. Men oavsett vem de tar in så det är svårt att ersätta en sån, för ett lag som Bournemouth är det svårt att ersätta den målgarantin som Solanke stod för. Jag själv då, nu blir det så tämt igen, men jag kommer ihåg när vi tappade Danny Ings. Det är 10-15 poäng som försvinner för en sånt lag, och för det är inte självklart att även om man köper en anfaller för mycket, mycket pengar att den går in och levererar. Så att ja, det är väl det där som blir en stor frågetecken. Hur ska man lösa målen? Mm.
Jag förstår. Jag har ju tagit ett litet långtidsspel här. Lite chans såklart, och det syns för också i oddset. Men som sagt, jag har den här hur vi i Southampton säckar ihop. Jag tycker liksom vår mest... Om man tappar, man möter ju också mycket bättre lag. Som sagt, för det är tre ganska helt okej lag som kommer upp. Vi tappade tre lag. Jag tror att man kan vara i bottenstriden. Jag har tagit en peng på att man i The Sheriffs, alltså att Bomber får lämna och spela championship så att man åker ut i år. Så jag har tagit det till 9 gånger pengarna. Jag tror inte att de kommer göra det rent om jag bara ska nämna tre lag. Men jag tycker att oddset är så pass attraktivt att det kan vara en kul peng att ha under säsongen. Att de inte får igång målskyttet. Just det. Och nu ska jag bara hitta rätt här inne på New Expect. Vart vi hittar den då? Vart? Ja, där. Nedflyttningsmarknader såklart. Lag att flyttas ned. Och där hade vi... vad sa du? Bournemouth till 9 gånger. Ja, precis. Ja, men där. Bra. Laget flyttas ned 9 gånger Bournemouth. Chris, har du någon samma feeling här, eller? Nej, men alltså, det är klart att Bournemouth kan få hyfsat lugna i sig i sitt grundspel, tycker jag, fjol. Men det är klart att Solanke kommer saknas. Det är ingen snack. Det var en av seriens bästa anfallare, så att det är klart att han kommer att inte bara en målskytt utan en ledare liksom för laget, så att det kommer absolut att saknas. Och i matchen här mot Nottingham, så som Mason sa, så Nottingham har ju köpt väldigt mycket och värvat väldigt mycket och kanske inte alls fått effekt liksom på det man vill få ut av det här laget. Och i år har man värvat kanske lite mer klokt, tycker jag. Eller att Anderson är nog en bra värvning för Newcastle. Försäsongen i fjol var han ju riktigt bra i Newcastle. Fick ju inte riktigt tid sen under säsongen startade, men en bra värvning. Även Nikola Milenkovic där från Fiorentina i mitt försvaret. Alltså, försvaret måste ju Nottingham stärka upp. Det var ju där framförallt som gjorde att de kom längre ner i tabellen. Alltså, Nottingham släppte in 67 mål på 53 förväntade i fjol. Så att det säger ju rätt mycket om... hade man haft en rimlig utgång där, så hade man ju haft 13-14 poäng mer för säsongen än vad man hade. Så att Nottingham kanske är lite bättre än vad siffrorna säger i förra säsongen, alltså eller tabellen säger. Så att, ja, men precis. Men för de jag har inget spel i matchen så. Okej. Okay. För Nottingham slutade, de var precis ovanför strecket, va? Visst var de på 17:e plats? Yes. Men det var ju fortfarande lite marginal då ned till strecket, ska sägas. Eller till under strecket. Ja, men bra. Då fick vi med det första långtidsspelet där då. Nice. 9 gånger fläsket på den. Vidare till matchen, sista matchen då, som rundar av lördagen, morgondagens utbud i Premier League. Det är West Ham Aston Villa. Och det är typ samma odds här, noterar jag, som matchen vi precis pratade om på 1-2 då. 2.43 på West Ham, 3.75 på krysset och 2.88 på Aston Villa. Ja, vad säger du, Masen? Är det rätt med knapp West Ham-favorit här? Ja, men det får jag nog säga. Alltså West Ham, det här är ju väldigt, det är kanske den matchen jag på, förutom Southampton-matchen, ser mest fram emot i alla fall på lördagen. Alltså West Ham har ju varit väldigt roligt. Det här är ju, ska jag säga, nu är jag med Moyes och Lopetegui kommer då att ta över som tränare, och det här kommer ju bli intressant att se hur West Ham är. West Ham är ju ett lag som de generellt har de ju alltid svårt att få till det. Man tycker att det finns kvalitet uppe, men det blir aldrig riktigt bra. Nu får vi se med ny styrning om de kan få. Man har ju varit väldigt intressant. Jag har varit i en fyllkrig från Dortmund då, som förmodligen kommer ge någon form av målgaranti. Man har tagit in Wan-Bissaka för United. Även om man inte fick ut Max i United, så jag kommer ihåg när han spelade i Crystal Palace och var enormt intressant där. Och det fanns ju en anledning att United betalade så pass mycket som man gjorde för honom för x antal år sedan. Och sen har man väl, nu kan jag se det, och sen har vi värvat Kielman som vi var inne på från Wolf då, som ger en stabilitet. Och sen på det så har man ju då tagit in en kille som heter Samuel från Leeds, som enligt mig kanske var Championships mest intressanta spelare i fjol. Han var extremt snabb, extremt svår att göra med. Sen är ju frågan, Championship är en sak, Premier League är en sak, men kan hon få den utvecklingen på han, så är det ju enormt. De har ett väldigt roligt lag i grund och botten, så jag tror West Ham kan bli en
en stor överraskning för många. Och sen får vi se. Det beror på. Det är ju alltid det osäkerheten med ny tränare, hur man ska anamma den spelstilen och så vidare. Men jag tycker man har varit väldigt, väldigt intressant och klokt. Aston Villa, de har inte heller, ja, de värvar ju alltid mycket nu för tiden, har ju blivit. Jag fick det till 8 nya spelare för ganska mycket pengar även i år då. Man har ju tappat Diaby då, man fick ju väldigt bra betalt för honom, som gick, han gick till Saudi. Och vi får se lite vad man har med det. Nu har ju Watkins varit skadad här under försäsongen och det är väl fortfarande osäkert vad jag har läst om han kommer till start. Det är klart mycket kommer ju handla om honom. Han, det är ju, ja, det är ju en av ligans absolut bästa anfallare. Både liksom i avslut men även liksom i uppspel. Och han hade ju extremt mycket assist under fjolåret. Så att det är såklart viktigt här. Jag kommer inte ta något spel innan jag vet om han spelar. Så att jag håller mig passiv där. Men det kommer bli en väldigt, väldigt intressant match att se. Och det är två lag som förmodligen har ambitionen att vara där uppe. Och kanske till och med då utmana. Ja, jag ska gissa att Aston Villa har säkert ambitionen att utmana dem till och med en topp 4, även om jag inte tror att de kommer göra det. Ja, men exakt. 4 Aston Villa förra säsongen och West Ham 9. Tror ni att Aston Villa klarar något liknande den här säsongen eller tappar något snäpp? Ja, jag kan inte börja. Jag tror inte att de kommer upp på fjärdeplatsen. Dels tycker jag väl inte. Det är svårt som sagt. De har värvat mycket och hur de får ihop det här. Men sen är det, har många av de andra lagen kanske kommer ta några kliv till. Så jag tror inte att de kommer upp på fjärdeplatsen. Även om såklart, de har ju ett väldigt bra lag. New West Ham tror jag på några placeringar upp från fjolårets nionde plats. Just det. Av de här, vad sa du, 8 nyförvärv i Aston Villa. Vem skulle du säga sticker ut mest där? Är det någon guldklimp? Ja, nu tog du mig lite på sängen här. Nej, men när jag kollade upp, vad heter det, så, som sagt, för de har ju värvat väldigt mycket och väldigt dyrt. Den som man liksom, jag har mest koll på är väl Onana från Everton som var en extremt viktig pjäs i Everton. Och där får de en proven Premier League-spelare som kommer jag avtryck på en gång. Så det är väl det viktiga. Sen har de ju gjort. De har värvat Ian Madsen från Chelsea bland annat och sen en rad 10-15 miljoner. Där är vi mer spelare som kanske är köpta på vad heter det, ja, lite längre tid. Just det. Jag släpper inte in dig i den här diskussionen, Chris, eftersom du ska få snacka om samma eller nästa match. Och det är ju Brentford Crystal Palace. Om du inte har något väsentligt att säga om West Ham Aston Villa, Chris. Nej, det har jag inte. Det är väl mer spännande att se hur West Ham ska formera laget. De fick ju ha kvar alla spelare, så att offensiven är ju ganska så bred just nu. Just det. Vi får se hur elvan ser ut. Bra, då ska vi byta till söndag. Jag blev lite, kom av mig lite grann. Det var någon som öppnade dörren tidigare. Jag vet inte om det syntes i bild, men ja, så kan det gå. Brentford Crystal Palace, ja. Det är ju första matchen på söndag klockan 3. Här står klockan 4, ni vet numera varför. Här är det också liknande odds som på de senaste matcherna. Knapp hemmafavorit, Brentford 2.50, 3.55 på krysset och 2.90 på Palace. Brentford, 16:e plats förra säsongen bara. Får man väl ändå säga. Vad tror vi där då? Kan det bli bättre denna, Chris? Möjligen lite, men jag tror nog att Brentford kommer halka tillbaka lite i tabellen. Alltså, inte jämfört med fjol, men mot vad man har gjort innan. Man har gjort jättebra, framförallt har man på hemmaplan varit riktigt fredig och liksom stabilt bra lag, framförallt på hemmaplan. Du har ju varit där och kollat några gånger och det har varit lite häftiga matcher där. Men jag tror, alltså det är svårt att se, alltså truppen, visst, man har ju lite man har ju tagit in lite nytt här och kanske kan man lyfta lite grann, men jag vet inte, det känns som att de började bli lite synade redan i fjol där och då tappar man lite mark. Jag tror att de andra konkurrenterna där uppe har känns bättre helt enkelt, så att jag tror att det blir en undre halvan för Brentford även i den här säsongen. Och Palace då, mitt i tabellen förra säsongen, 10. Något liknande, eller kan de tappa eller öka? Eller? Ja, något liknande. De fick in, det var, alltså, de avslutade ju i princip bäst av alla där. Sen har ju de tappat lite folk här. Framförallt
så har man ju tappat Olise till Bayern München för drygt en halv miljard. Så att det är ju en offensiv kraft som tappas. Men nu verkar ju, SC verkar ju kvar än så länge. Vi får väl se, han ryktas ju hejvilt än så. Och när det börjar ramla i rykten på att City var intresserade, ja, då kan det ju gå ganska fort också. Så att, vi får väl se. Men skulle SC bli kvar så tror jag absolut att Palace... Alltså Glasner, Österrikan som kom in där, har ju verkligen fått stabilitet i det här laget. Och man var ju, ja, som sagt, avslutade ju ligan med, vad var det, typ 7 av 8 vinster på slutskedet där. Så att, kan man beta vidare på det så kommer man ju absolut bli att räkna med. Sen är det svårt att se truppen i sig. Höjden kanske inte finns för att klättra så pass mycket högre än där man landade i fjol. Men jag tror inte man behöver vara orolig på att man ska ramla neråt i alla fall. Ja, just det. Hur blev det med Kajust och Brentford? Det verkar skita sig i affären. Ja. Det var ju inte klart, men det hände någonting där. Nu är det väl Ipswich som har legat i förutsättet. Mm. Det skete sig med Brentford och Ipswich var väl inne. I stort sett kändes som att det var klart än. Men nu läste jag en nyhet i morse att Everton hade blandats i. Så att det är väl inte klart riktigt än. Men att han kommer att spela Premier League känns ju ganska troligt. Conte verkar vilja bli av med honom med den i Napoli. Så att, Ja, han var väl gjorde läkarundersökning i Brentford om jag förstod rätt också. Ja. Men det, sen hände något där. En spelare i alla fall jag gillar. Det var synd. Jag tror att han hade kunnat vara ganska nyttig där i Brentford. I och för sig har väl de har väl inte tappat så mycket. Så det kanske inte hade varit helt givet att Kajust hade gått in och tagit någon defensiv mittfältarroll där. Nej, det är väl mot sina nordiska konkurrenter. Exakt, där. Ska Norrgård och grabbarna. Men alltså det är ju, jag vet inte riktigt. Brentford, status Ivan Toney ryktas iväg hela tiden. Kommer han spela? Kommer han inte spela? Alltså var ju klassäsongen innan. Kom ju in, gjorde mål direkt här. Men sen ebbade ju det ut i fjolåret också där. Så att, jag vet inte. Man har ju värvat in Carvajal, eller hur uttalar man det, från Liverpool där. Och det var ju en spelare som Liverpool trodde enormt mycket på när man värvade honom. Så att det är ju, får vi se om han kan få utväxling så kanske det kan bli bra. Just det. Men inget spel i matchen skarpt sådär, utan jag tycker att den ligger ganska rätt. De ska väl vara knappa favoriter på hemmaplan i alla fall inför premiär så. Just det. Något spel, inget spel i övrigt heller, långtidsspel eller så, Masen, inget. Nej, jag passar den. Vi ligger lågt där. Bra, då byter vi till Chelsea, Manchester City, och det är ju liksom den sportsliga godbiten denna premiärrunda, kan man väl lugnt konstatera. Även om Chelsea då bara blev sexa förra säsongen, men City då. Är det 4 säsonger i rad, de har knipit titeln, visst är det så? Yes. Det är svårt att rubba dem, men vi har varit inne på det tidigare. Det kanske är dags denna gång då Arsenal utmanar rejält. Jaha, vad säger vi här då? Vi har ju faktiskt en special här som vi kan komma till väldigt snart. Den får väl jag brösta på något sätt, för det är jag som har plockat fram den. Men innan vi kommer till den, vad säger vi? Chelsea City. Nej, men det här är ju den omgångens höjdpunkt helt klart. Chelsea har ju haft, alltså de har ju fler säsonger i rad nu där man har underpresterat. Man har ju värvat extremt mycket de senaste åren men man har ju inte fått ut det. Nu har man gjort av med Pochettino och tagit in Mörska från Leicester. Det är väl i det här sammanhanget det är lite spännande val, men samtidigt ett oprövat val. Så vi får se hur det faller ut. Man har ju enormt mycket talang i laget. Och kan man få utväxling, om man kan få de här unga spelarna att liksom ta nästa steg, så finns det ju enormt stor uppsida i Chelsea som kom sexa i fjolåret. Man avslutade ju förra säsongen väldigt, väldigt bra och kommer in i förra säsongen väldigt, väldigt positivt. Så att jag tror ju att vi kommer se ett bättre Chelsea år än vad vi såg under fjolåret. Kollar man på City så har man ju hållit sig ganska passiva egentligen. Man har väl egentligen bara än så länge värvat in Savinho. Nu ryktas ju som sagt från både Jesse och en rad andra spelare. Och nu vart ju Oscar Bob då, den norrmannen som har tagit stora steg de senaste säsongerna och varit en ganska viktig spelare här i försäsongen. Vart ju tyvärr ganska långtidsskadad här nu, så det är väl också troligt att man kommer försöka lösa det på något sätt. Men man håller sig väldigt, väldigt passiva. Det blir intressant. Chelsea, de har ju värvat från Falton Nieto från Wolves. En personlig favorit. Jag tyckte han var
fantastisk i Wolves under tiden. Sen kom han bort ibland, men det är också ganska lätt hänt i ett Wolves där han var ganska ensam. Det här kommer jag få betydligt. Och kan man få in honom i spelet så tror jag absolut att det kan bli positivt, så att säga. Sen kommer jag, man har ju, som jag är en personlig favorit som jag har som inte spelade i stort sett någon minut i fjol. Det var Ilavia som man tog in för Southampton, som i mina ögon var, det var nog en av de absolut bästa spelare vi någonsin haft i Southampton. Alltså rent höjdmässigt, han var enormt bra säsongen innan han var skadad då. Och tyvärr så var han ju skadad under hela fjolåret. Och han har också sett ganska pigg ut här under försäsongen. Det kan bli väldigt intressant att se det. Ja, jag tror att Chelsea kan skrälla. City känns aningen sämre. Jag tror att City kommer utmana Arsenal. De kommer självklart ta med i toppen. Sen har jag inte nämnt det här, som är kanske den stora delen nu. Det är ju den domen som förväntas falla under året, om de kommer få poäng. Jag såg exempelvis ny expect att man står i 12 gånger att åka ur. Och det är ju ingenting som kommer ske om det är så att de inte får avdrag, utan det baseras ju på att man får avdrag. Och det här vet vi ju inte hur mycket poäng det är. Så det kommer ju också ligga som en följetong under hela säsongen, hur den domen faller ut. Men jag tror att Chelsea kan vara med och skrälla. Jag har tagit ett litet spel på att Chelsea vinner till på plus 0,5, eller inte vinner, förlåt. Plus 0,5 där i Asien, alltså ett där i kryss då. Till dryga 2 gånger pengarna, tror jag. Ja, vi ska se här. Det är, ja, den är på 2 nu. Ja, 2. Ja, exakt. Ja, den ligger där. Jag har legat runt 2-2-10. Och det tycker jag är några punkter för. Jag tror som sagt att City känns aningsamma, och jag tror att Chelsea kommer lyfta sig. Mm. Här är ju faktiskt ett case, vi har pratat om det här förut någon gång, jag undrar om inte vad du och jag, Chris, som pratade om det, när återbetalningen är så pass hög på 1-2 kontra då de här färdiga handikappspelen. Vi får alltså 2 gånger på ett plus 0,5 här på asiatiska marknaden. Fulltid har vi 4-25 på ettan och 4 på krysset. Ja, det ser. Så här kan man ju då vikta. Nu vet jag inte exakt vad det blir då, men det blir i alla fall över dubbelt. Så vi får lägga in den, vi gör så här, vi lägger in den som plus 0,5, men vi kommer bokföra den då till lite högre, eftersom ju det blir det om man då viktar insatsen på ettan till 4,25 och oavgjort då till 4. Så det var bra att vara vaksam på denna. Någonting mer att tillägga innan jag kastar mig på den här specialen? Nej, men jag kan väl bara hålla med om att City har ju gått in i en ny filosofi strategi de sista 2-3 säsongerna, känns som. Alltså värvningarna har ju inte, man har värvat lite grann absolut, men det är mycket ungt som kommer in. Pep skickar ju upp de här juniorerna från akademin. Akademin börjar ju verkligen få effekt, börjar man ju se. Kanske börjar vi också se kanske någon form av mättnad. Det vore ganska rimligt sett till att det är många spelare som har varit med nu ett tag här. Exakt. Man har ju inte bytt ut så mycket spelare och fått in nytt. Det kan ju ofta vara en framgångsfaktor att byta ut lite spelare varje säsong för att göda det där. Men City har inte riktigt gjort det. Nu har ju Pep fått ut ändå. Då. Men jag tror också att det kan vara tungan på vågen. När man sålde ju även av bredd här i med att man lämnade... man sålde för stora pengar här precis för någon dag sedan till Atletico Madrid. Alvarez, ja. Tack. Bra. Julian Alvarez lämnade för Atletico för närmare 1 miljard. Och det var väl, ja, jag kan förstå det. Tack och ta pengarna och få bra in på böckerna där. För att, enligt mig, det är en bra spelare, men det är ingen miljardspelare i mina ögon. Och framförallt när han inte är nummer 1 i laget, så är det väl bara att ta pengarna och få in dem helt enkelt. Så att, nej, men jag är med på att Chelsea kan absolut störa här. Och störde ju dubbla möten förra året, ska sägas. Mm. Ja, jag är medhåll på Alvarez. Jag tycker också att det var en generös prislapp på honom. Nu ska vi se om vi kan få fram specialen här. Vi hade ju... Jo, här ligger den. BG special heter den denna gång. Det var mer än jag visste om. Den lades upp precis nu när vi spelades in. Det brukar ju vara Rekstudion special, men nu står det OBG special.
Där ser man. Spännande. Vi klickar in oss på den och då ser vi då att det är faktiskt jag som har valt ut denna. Ni får ju såga mig bäst ni vill då, men jag tror att den kan vara fin. Över 2,5 mål i den här matchen. Jag tror liksom er att Chelsea är med och hugger här och kan absolut bidra med något mål. Och då är det ju god chans att denna kliver över. Och sen då i kombination med att Doku och Madueke, en spelare från vardera lag alltså, att de ska göra tillsammans över 0,5 poäng. Alltså mål eller assist. Madueke tror jag väl kan kliva fram ytterligare den här säsongen. Sen vet man ju inte riktigt så här med hur mycket han får spela och så vidare. Han lär ju behöva vara på hugget för att ha en stående startplats. Men i alla fall, han har gjort ett x antal mål här på försäsongen. Borde ju starta här tycker jag. Och Doku är väl ganska given då med tanke på att Bob föll bort där då med sitt benbrott. Sen vet jag inte Grealish hur det är med honom. Men i alla fall, Doku känns ju given som starter. Och han har väl bäst chans att bidra med assist. Det var väl så han tog sina poäng förra säsongen. Betydligt fler assist då än mål. Han är ju rätt nyttig där på kanten med sina inspel till Haaland med flera. Så att de löser minst ett poäng i kombination med att matchen går över 2,5 mål. Tre gånger pengarna får vi på denna. Vad säger ni? Det kan inte vara fel. Jag gillar en skarp. Sen är det ju... Ja. Du beror lite på om Madueke startar. Doku lär ju starta. Men det är väldigt spännande just i den här första matchen, så tror jag att det kommer bli målvikt. Eller det finns en stor möjlighet att linan går över. Och tre gånger pengarna, det är i alla fall... Vi pratade om lite läge till och med att vi trodde vi skulle få. Så det var väldigt, väldigt generöst. Exakt, jag hade fått in på skärmen här 2,50 att vi skulle få det, men det kanske var oboostat då. Vi får ju alltid en liten boost på dessa, så det kan mycket väl ha varit så att 2,50 var den oboostade och så får vi 3 då med boosten. Chris skriver under, den här är väl bara att testa. Ja, absolut. Även står ju nästan 1,50 här och jag menar, som jag sa där, man ska inte stirra sig in på möten sen tidigare, men jag kan inte glömma 4-4 matchen förra säsongen. Det var en av höjdpunkterna. Kan jag hoppas på något liknande? Det finns goda möjligheter. Ja, exakt. Blir det 4-4 och den inte sitter, då får man nästan gråta en skvätt. Så är det. Då har vi en match kvar. Då ska jag skifta över till match där från vinnarspel. Det gäller att ha tungan rätt i munnen här. Och så har vi då Leicester-Tottenham. Den går ju då på måndag. Avrundar första omgången. Startar väl 9 där på måndagskvällen som brukligt på måndagsmatchen. Leicester tillbaka och möter Tottenham. Det här känns ju spontant också som en match som borde kunna bjuda på mål. Vad är dina tankar? Så kan det absolut bli. När Tottenham är inblandade under Ange här, så känns det som att det blir mycket mål. Men jag vet inte, Leicester känns som en... Jag tror Leicester får jättesvårt. Leicester kommer upp i Premier League här med typ ett försvagat lag, skulle jag vilja påstå. Man har ju värvat några spelare, men jag vet inte riktigt vem som ska tänkas gå liksom in och göra det här laget bättre. Alltså man har ju tappat Dewsbury Hall som gick tillsammans med Maresca här i somras här, och det är ju ett jättetapp. Han var ju en av deras viktigaste spelare förra säsongen, skulle jag påstå. Och då komma in mot ett Tottenham som pigga och krya, värvat in en viss anfallare som man saknade förra säsongen. Tottenham har ju väntat på den här anfallaren. Man har ju trott kanske att Richarlison ska vara den anfallaren, men det har inte riktigt fungerat, så det har slagit väl ut. Och nu har man ju då spänt bågen och tagit in Solanke här, och jag tror att det kommer bli succé. Jag tror att han kommer göra mycket mål, och därför kommer vi in på min långtidsspel här som jag kommer ta här i podden, och helt enkelt att Solanke kommer göra minst 16 mål den här säsongen. Han gjorde väl 19 i fjol i Bournemouth. Nu ska han spela i Tottenham som förmodligen kommer göra ännu mer mål. Kommer vara den här gjutna anfallaren där framme. Så att, jag skulle bli förvånad om man går under 20. Så att därför tycker jag att linan på 15,5 är lite lågt satt. Alltså. Många andra i hans kaliber var på 16-17,5 ungefär. Så att jag tycker att den är lite låg. I matchen i sig har jag faktiskt inte tagit någonting. Jag sitter och fingrar lite på Tottenham nu. Kanske lite pressat här, men får man runt 1,65-1,70, skulle man få det vid matchstart, så tycker jag att då är tvåan givet.
Just det. Gällande Solanke där, över 15,5 mål, där kan man ju notera också då att spelet är ogiltigt om spelaren inte deltar i minst 50% av matcherna eller inte avslutar säsongen i det aktuella laget. Precis, skulle en skada komma så är du lite försäkrat där såklart. Precis. For the record. Och så sen, ja Masa, vad säger du om det? Solanke för det första, är du med på den båten också då? Ja, jag kommer nog inte ta spelet själv. Alltså det stora förutecknet blir väl, alltså som han spelade i Bournemouth så där hade han ju nu väldigt, han var ju ganska ensam i offensiven och gjorde det fantastiskt. Här kommer han till Spurs som har en väldigt häftig offensiv och han kommer inte vara stjärnan utan så kommer fortsätta vara stjärnan. Det är väl det som kan vara frågetecknet i det spelet. Hur kommer han anpassa sig till Tottenham där han får betydligt mer sällskap? Kommer han vara lika glad i avslut och i Bournemouth lag i straffarna bland annat? Det är frågan, kommer han göra det här då? Så det är väl den emot. Sen tycker jag håller med att jag tycker linan känns låg. Men jag passar av ren och nu blir det ju lite Ings igen här. Men jag kommer ihåg när han då gick till Aston Villa och inte alls fick till det från att ha varit en superstjärna hos oss. Så det är den emot. Hur akklimatiserar han sig i nya laget? Men får han till det, då tror jag också på en 20 plus mål. Ja men exakt, det kan ju slå åt bägge hållen det där. Dels att han kommer till ett bättre lag och får bättre spelare runt omkring sig, det bäddar ju för att han ska kunna göra fler mål. Samtidigt, som du är inne på, kan det ju vara att han inte då används lika flitigt i Spurs. Det kanske blir mer rotation där. Exakt, det är någon som inte gillar det här. en underdog. Snyggt. Ja, fick jag in. Bra. Ja, men du, det var väl alles va? Har vi glömt något här nu? Då får ni hojta till. Men jag tror vi har gått igenom varje match va? Ja. Med lite surr. Både matcherna och lite säsongsklick där. Vi fick väl ihop, vi ska se. 1, 2, 3, 4. 8 blev det till slut då. Eftersom det där Arsenal-klicket då i matchen minus 2 föll bort. Ja. Vi kan ju faktiskt kolla. För jag ser att det har ju rört sig inne bland våra spel. Det är 3 av våra drag i slippen här som har gått ner såklart. Nej, vänta nu. 1,94 har vi på över för Newcastle. Jo, exakt. Var det inte 1,95 när vi tog den? Den gick från 1,95 till 1,90 till 1,94. Ja, exakt. Det är därför det är pil upp på den. Okej, just det. Och så sen Brighton till 2,18. Det är ju marginellt och 2 punkter. 2 punkter även på Smith Road där, 2,08. Och sitter och tror fortfarande att det finns någon direkt lina i den här micken. Rakt in i Expects högkvarter. Vi ska se Arsenal där då, när vi ändå pratar om detta. Minus 2,184. Nej, det duger inte ännu. 1,90 kanske vi ska ha som gräns där. Vad säger du, Masen? Det känns väl vettigt, eller? Ja. Någonting sånt. Bra, då ska jag summera detta innan vi stänger butiken helt och hållet. Smith Rowe, ja, som sagt var, det var det första spelet. Att han då löser minst ett avslut på mål i premiärmatchen senare ikväll här. 2-0-8 på den. Sedan då Luis Diaz i Liverpool, att han gör mål mot Ipswich i Liverpools premiärmatch där, borta mot nykomlingen. 2-80 på den godbiten. Sedan då över 2,5 mål på Newcastle i matchen mot Southampton. 1,94 på den. Isolerat spel även på Brighton, att göra över 1,5 mål mot Everton borta. 2-18 på den. Och så sen ett långtidsspel. Bournemouth att flyttas ner. Att då klara sig betydligt sämre än förra säsongens 12:e plats. Och till och med åka ner. 9 gånger pengarna på den då. Och så sen Chelsea i premiärmatchen mot Manchester City. Den sportsliga höjdpunkten. Här har vi 2 spel då. Dels Chelsea plus 0,5 till 2 gånger står det här då. Men kom ihåg det att tar ni denna och ryggar denna så ska ni vikta insatserna på 1 till 4,25 och krysset till 4. Då får ni lite mer än dessa 2. Och så då specialen. OBG-specialen som det numera heter. Över 2,5 mål i nämnd match. Och att Doku och Madueke tillsammans ska lyckas få ihop minst ett mål eller en assist. 3 gånger pengarna på den. Och slutligen då Solanke, att han får en fin säsong i nytt sällskap i Spurs och att han löser minst 16 mål då. Över 15,5. 1,85 på den. Total odds på den åtling 2461. Där kan ni
Den kan ligga lågt med insatsen. Den blir svår. Men i alla fall, minst 18 år som gäller när det kommer till betting, och har ni problem eller någon i er omgivning som har problem så finns stödlinjen. Tusen tack boys. Ber om ursäkt igen för mitt tekniska strula borta. Jag var oskyldig. Jag skyller på... nu tänkte jag säga något politiskt, men det gör jag inte. Jag drar tillbaka den. Jag skyller på någon annan i alla fall. Och ber om ursäkt att det blev som det blev. Men vi kom i mål i alla fall. Kul att du var med Masen i din comeback här. Och Chris, ja, tack för att jag fick komma. Ja, skoj. Hoppas vi kan nog lösa lite fler inhopp från din sida här under säsongen. Det vore kul tycker jag. Det var väldigt trevligt. Och Chris, som alltid, trevligt att du var med också. Simma lugnt där hemma och hoppas att vi ses nästa vecka.